placeringen. Jag tror att vi kom sjua, men jag är inte helt säker. Men jag tror det var det vi pratade om på förhand, så kryss hjälpte oss ju inte så mycket. Och så visste vi Östers situation som gjorde att vi hade förhoppningen att hålla 0-0 så länge som möjligt för att matchen skulle öppnas. Jag ville ut i första halvlek tycker jag. Vi gör det inte bra, det är väl vår fyrbackslinje som håller kvar oss i matchen. Övriga lägger inte ner kanske det jobbet som vi önskar i den här matchen. Det går inte att spela någon jättebra fotboll när planen är som den är, men vi hade större tro att vi skulle kunna lägga ner ett hårdare jobb i början. Och det är nära att Öster gör mål vid ett flertal tillfällen under första halvlek, men vi lyckas reda ut med skicklighet och med flyt. Jag tycker framförallt att det var målvakt och vår fyrbackslinje som räddade oss kvar. Sen i andra så lugnade det sig väl lite grann. Jag tycker väl inte att det, jag kommer inte ihåg exakt nu, men det känns som att den första kvarten där i andra halvlek är relativt lugn. Och så får vi en hörna 1-0 och då blir det jobbigt för Öster som ligger i det läget där de är. Och vi behöver inte gå fram för att ha de här tre poängen. Utan jag tycker väl att vi har relativt bra kontroll på det då. Så får vi även 2-0 relativt snabbt efter. Och då är det ju ännu mer jobbigt för Öster naturligtvis. Så. De sa att de hade läge till efter det. Jag tycker att vår andra halvlek är bra och vår första halvlek är dålig. Och vi vinner och tar tre poäng och det var absolut viktigast. Det var skönt med tre pinnar. Mm. Tackar för det. Jag ska ut och hoppa. Ja. Ruggigt tungt idag måste jag säga. Vi skapar tillräckligt med chanser, men det kan man inte säga hela tiden. Utan det är klart att vi ska göra rätt så många mål i första halvlek. Och till slut och så. Och i Degerfors ett läge, de hade väl ett läge, distansskott i första halvlek också, men sen är en fast situation 1-0 och sen blir det ju sämre. Men första 60 tycker jag är riktigt, riktigt bra, men det är klart att de måste göra mål på alla chanser, det är ju för många chanser vi missar. Så är det, nu är det bara att ladda om, äta, dricka, sova och sen match på torsdag. Mm. Har du några funderingar i församlingen? Robert, hur summerar du Superettan 2014? Öster. Tuff. Kan du utveckla? Nej, jag tycker att vi har skapat många chanser. Haft svårt att göra mål. Och sen har vi släppt in från ingenstans en fast situation eller liknande. Så det är klart att det har varit jävligt jobb. Det är ganska långt ifrån att infria de målsättningar som ni själva hade. Vad hade vi då? Övre halvan. Och gärna vara med och hugga på racet som kan kvala uppåt. Bygga en plattform inför framtiden. Mm. Det är klart att den plattformen inte varit tillräckligt stark. Hur menar du? Nej, vi vill ju bygga en plattform och bygga ett spel. För att bli så skickliga som möjligt så att vi tar oss till Allsvenskan. Där är vi långt ifrån i dagsläget. Vi tappade rätt så många spelare inför år och därför ville vi bygga om. Så det är klart att det har gått sämre än vi hade förväntat. Hur kommer det sig att ni inte räcker till för att fixa nytt kontrakt, tror du? Nej, jag räknar med att vi fixar nytt kontrakt. Ja, jag menar, hur kommer det sig att ni inte har räckt till att fixa det genom CFK-et? Ja, jag tycker den här matchen är rätt så tydlig. Den här tycker jag summerar egentligen rätt så bra. Hur många chanser har vi att öppna mål från en meter som vi liksom inte gör något på? Och sen så i en fast situation så släpper vi in ett mål. Då får vi jobba i en uppförsbacke hela tiden. Så har det varit. Om du ser tillbaka de här 30 omgångarna. Nu fick jag om dem. Har du gjort något annorlunda? Ja, det hade jag säkert gjort. Men så här i dagsläget kan jag inte svara på det. Har det saknats någonting i spelartruppen som du har känt som tränare? Någon spelartyp, någon karaktär? Det tycker jag vi kan summera efter säsongen. Har du tänkt mycket på den här plan B som det nu blir? Hur länge har den funnits i dina tankar? Nej, den har ju varit. Kvalscenariot? Ja, men den har varit där. Jag har hela tiden trott att vi ska greja idag. Men jag menar, vi har ju förberett oss och sett de andra. Nu vet jag inte om det blev Dalkurd eller hur. Nej. Björn Frey. För jag hörde att det var Dalkurd ett tag. Då måste Frey ha vänt antagligen. Ja, jag har sett Frey. Så det är klart att jag har förberett oss. Men det är bara jag som har gjort det arbetet, så att säga. Känner du till dem sen innan? Alltså, ja, jag har ju bott rätt så nära. Ja, jag menar det.
Sen har jag sett dem också. Och sen så samma tränare i många år. Har de haft också. Vad är det för så klart? Ja, de har ju en del gamla allsvenska spelare som har varit där. Även nu från Hammarby också. De har en spelare som en del spelare rycker i framåt och spelat. De har varit oerhört starka på fasta situationer. Jobbar hårt. Det finns mycket att säga, men jag tänkte att jag skulle ta mig i laget. Vad tror du man kommer att spela? De har tagit sig dit. Kommer de kunna spela där på Vikingarna? Nej, det tror jag inte, för när jag var där så var det bara 4 ellysen på varje stolp och det låter lite lite. Men jag vet faktiskt inte, jag är inte tillräckligt insatt i det. Jag hade hoppats någon annan skulle ta reda på det. Men det blev vi. Det gäller liksom att släppa den här besvikelsen och bara köra. En vecka till. Det finns inga andra. Men lite för tajt inpå för att släppa den. Hur pressad känner du dig i det här utsatta läget? Nej, men det är klart det är ingen rolig situation med handen. Nu är det ju klart. Nu vet vi att det blir kvar. Samtidigt så har vi en jättemöjlighet att klara det. Då verkar vi nöjda med detta i alla fall. Yes. Okay.